Sveklockers har gått on the road. Jag och Jonas har tagit oss till Globen för att glida runt lite här på årets upplaga av Dustin Expo. Precis som vanligt så handlar det om massa företag i den svenska IT-branschen som ställer ut. Det är både tillverkare av hårdvara, det är mjukvaruutvecklare och lite alla möjliga. Vi ska gå runt här nere, vi ska se och hitta lite företagskontakter att snacka med och titta lite vad som finns. Så förhoppningsvis kan vi även hitta en och annan person att intervjua. Vi hittade Kingston här på Dustin Expo, och mer specifikt Adrian. Hi Adrian. Hi. Welcome to Stockholm. Thank you very much for having us. You actually brought along some really interesting memory modules that's up and coming, you could say. This is our couple of engineering samples, right? Yes, that's right. So we have here some DDR4. You're very lucky because it just arrived last week in Europe. So the first samples in Europe from Kingston. This is a product we're going to release towards the end of the year, and of course, you know, great speed, lower voltage, so some very exciting products. The systems and platforms haven't been released yet, but they are coming very soon. So this particular module is a 16 gig module and will have a speed of 2133 megahertz and a voltage of 1.2 volt. Some very exciting stuff. If you could compare it to the DDR3 module we have here, Yep. There's some difference in the pinout. There's more pins on the That's DDR4. Right. That's right. Yeah, on the DDR4 module, you will have 288 pins. As you can also see, well, we'll have a closer shot later on, but you can see that the notch on the actual module is also at a different place. So the DDR4 module will not fit in a DDR3 board, There's also quite an interesting feature with the DDR4 module is the curve you can see on the actual pins to make it easier to insert. So those are the main changes with the DDR4 module. What about cast latencies? I mean, from the switch from DDR2 to DDR3, the cast latencies went way up, and the overclockers said like, there's not that big of a difference in bandwidth and speed. Will the cast latencies be pretty high in the beginning on DDR4, or is it not clear? It's difficult to say. I mean, on this particular sample, I'm not even sure. As I said, I just got my hands onto it last week, so I'm not even sure about the latency. It seems like it will be the latency 10 or 11. But we will have more information coming up very soon, and we'll keep you updated on that. But they will, as the speed increases, the latency will also increase. So these are only engineering samples. When will you be ramping up the production for mass production for consumers? We're looking at Q3, Q4 for the mass production of DDR4 modules. Yeah. Along with the platforms that actually can support DDR4. That's right, yeah. If we move on, Kingston has like a sub-brand now called HyperX. It used to be like only like a brand, but now they're a bit separated, right? So now we're making a big difference between our normal, I would say, products and then the HyperX enthusiast products. We have a new product line coming out called the Fury product line. Very exciting, new design. We will have some memory products, we will have some SSD products. We're very, very excited about that. You're also going after gamers with a new headset, right? But in cooperation with QPad. That's right, yes. So we have the HyperX Cloud, which I've got here. Very comfortable. I can show you. Yeah. Very, very nice. So it's, basically we work with QPad to make those headsets. Very good quality. We've got some 53mm drivers. Great, highly comfortable if you like prolonged gaming. Very, very good.
So we will be seeing more gaming products from Kingston coming up, like mice or keyboards or something like that? It's hard to say, but we are looking at all options, and we're definitely wanting to push the HyperX brand out there, yeah. Thank you for your time, Adrian. No problem. När vi är på svenska mässor så finns det egentligen ett enda stående inslag, och han står bredvid mig. Det är Rasmus på Gigabyte. Hej Rasmus! Hejsan! Så vi tänkte, vi gick förbi dig. Vi måste ju ha med dig idag också. Hur går det med lägenheten förresten? Det går sakta men säkert framåt. Det börjar likna något? Det börjar väl likna något, ja. Väggarna är på plats. Ja, det är alltid bra det. Vi pratade lite innan här och diskuterade Gigabyte och lite vad som är på gång. Och vi kom fram till att det är mycket på gång, men just nu, lite så. Exakt. Vi har ju en ny lansering på gång här som de flesta vet om. Och vi får väl inte prata allt för mycket om den. Ryktet säger att den här svarta grejen du håller i här, det här är hemligheterna. Och du får inte visa dem. Jag känner att det är inte snällt. Det här är framtiden. Det är framtiden. Framtiden i permform. Det är perfekt. Men vi pratar lite om Bricks däremot. Bricks går bra. Det är populärt. Bricks går mycket bra för sig. Vi är ju ensamma om att ha den här större och kraftfulla modellen med 4-kärnig processor och 5200 grafikkretsen. Så att det segmentet växer, det är bra. När vi var på CES så såg vi lite nya Bricks, bland annat Richland-baserade modeller och lite sådär. Är det någonting du vet om det är på gång, eller vad händer på den fronten? Det går som lägenheten, sakta men säkert. Väggar uppe. Chassit klart. Ja, så det finns med andra lite att jobba på där fortfarande. Det stämmer. Ja, det är inte så mycket mer att säga om egentligen. Det är lite stillestånd nu även hos Gigabyte i väntan på den här pärmen så att säga. Så får vi kanske höras vidare under året och se vad som kan ha hänt. Tack så mycket för din tid. Tack så mycket. Precis som vanligt så finns ju även Asus på plats här på Dustin Expo, där vi vanligtvis brukar testa typ grafikkort, moderkort, kanske eventuellt någon laptop eller surfplatta här och var. Så mobiltelefonen kanske inte riktigt vårt fokusområde, men Asus ska ju verkligen ge sig in i den här mobiltelefonen. Därför så klippte vi dig, Andreas. Vi ska snacka lite mobiltelefonen. Precis. Tänkte jag. Och det nya vi har, som man känner till tidigare från Asus, så har vi haft mycket hybridkoncept. Som Padphone, PhonePad och diverse andra enheter. Det är väl just det här med namnen som är lite krångligt. Att liksom, vad ska den här nya serien heta? Hur ska vi komma på ett bra namn? Liksom? Ja, många kan ju tro att den kanske skulle heta PhonePhone eftersom det är en ren telefonsatsning. Men Zenfone heter den nya serien. Och den kommer i tre stycken upplagor kan man säga. Så Zenfone 4, en 4-tums telefon. Zenfone 5, en 5-tumstelefon och Zenfone 6, en 6-tumstelefon. Det skiljer ju lite i telefonerna. Zenfone 4 till exempel har en Intel-processor som klockar 1,2 GHz. Och 5 och 6 lite kraftfullare än 2 GHz-processor. Det är Clover Trail Plus det handlar om då. Precis, precis. Och de är ju dual core men hyper threaded, så 4 trådar, så den fungerar ju som en 4-kärnig processor. Annat då, skärmarna på upplösning och sådär, de här två större modellerna har 720p-skärmar, men den mindre? 480, så den är ju lite, men på en mindre skärmyta så om man kollar på pixeldensiteten så är den fortfarande väldigt bra på den telefonen.
Och även kamerorna skiljer sig lite åt. Så 4-tumsmodellen har en 5-megapixel-kamera. 5-tumsmodellen har en 8-megapixel-kamera med vår pixelmaster-teknik som jag kan gå in på. Och 6-tumsmodellen har en 13-megapixel-kamera. Så där kommer vi upp i riktigt bra specar. Den största modellen också någon form av speciell högtalarteknik har jag hört talas om också. Vår Sonic Master-teknik, så det är egentligen mjukvara som gör att ljudet hörs bättre. Så du får en mer 3D eller surround-känsla i hörlurarna tack vare den. När kan vi förvänta oss att se de här? Asus har ju lanserat mobiltelefoner tidigare, men det har nästan aldrig dykt upp i Sverige. Det har oftast varit för asiatiska marknaden och liknande. Men de här ser ut att dyka upp nu i sommar. Har vi någon prisuppgift eller liknande? Vi har ju ingen exakt datum när de dyker upp, men under sommaren, precis som du sa. Och prisindikationerna vi kan ge är på 4-tumsmodellen kommer hamna under 2000 kronor. 5-tumsmodellen under 3000 och 6-tumsmodellen under 4000 kronor. Och hur långt under återstår att se. Och det kommer vi veta när vi har ett mer exakt lanseringsdatum också. Vi hoppas på så långt under det bara går helt enkelt. Ja, det gör jag också. Tack så mycket Andreas. Tack. Trots att vi inte har besökt ens nästan alla montrar på årets Dustin Expo så börjar det bli dags att avrunda. Vi har andra plikter som kallar på kontoret helt enkelt. Förutom det vi har kikat på så finns det även en uppsjö av bland annat bärbara datorer. Det finns 3D-skrivare, det finns mobiltelefoner och även lite komponenter att kika på. För det är ju den här konsumentdagen på lördag då vem som helst kan komma hit och kika. Och tills dess så kommer även flera montrar byta ut lite av det de ställer ut. Till exempel kommer nog större delen av storformatskrivarna så att säga försvinna. Det är inte så intressant att ha hemma i vardagsrummet kanske. I vilket fall som helst, årets Dustin Expo, som vanligt massa roliga grejer att klämma på.